Sisan, idag är vi till skolan. Det är då måndag. Jag är uppe i skolavslutning. Men jag tänkte göra en look after day. Så vi kan börja typ med kläderna. Jag har på mig den här tröjan som ni kanske vet. Jag fick fredag, så det är en massa dödskallar. Och den är så här längre här bak och kortare här fram. Sen har jag på mig dessa byxor jag också fick med dödskallar där. Och sen har jag på mig ett par röd-svarta strumpor. Inte så märkvärdigt. De kläderna har på mig. Sen har jag på mig, eller smycken, har jag på mig ett halsband. Och dessa på vita öringen. Och bara löst hår. Nu kan vi gå över till makeup. Då har jag använt den här Cover All Concealer Palette. Skitbra. Jag har använt Britney's Neutral och Highlight Cover, menar jag. Inte den, men de tre. Så. Sen har jag använt den här Roll-on Concealer. Och mitt Clairasil. Och mitt puder. Från Isadora. Och det är jättebra tycker jag. Det täcker också. Sen har jag också använt ett solpudder, fast jag använder som bronzer då. Fick den tidning, men den är sådär. Alltså, jag har ju gjort en video att den inte är bra. Den är inte bra, men den syns typ inte, men jag vet inte varför jag använder den. Jag vill typ testa den igen. Sen har jag använt mitt rouge från H&M. Skitbra. Nummer 18, Sweet Rose. Sen har jag använt mitt lipsmacker, Fanta är det. Och sen ett läppglans från H&M. Som är i färg, eller hur man säger. Vänta. Sen har jag använt den här mascaran, Big Lash Mascara från W7. Skitbra. Alltså det är väldigt mycket smink. Men alltså. Det är många produkter. Sen har jag använt det sista. Ögskugga. Och då har jag använt. Alltså den här håller jättelänge. Ja, den syns fortfarande. Den här lilla saken jag gjorde. Jag la vitt. Den vita. Där. Och sen la jag den. Där. Taglocket. Och den här paletten heter Queen Kitty Twinkle Eyes. Alltså, jag behöver bara trycka på skärmen så fokuserar den på det jag tryckte på. Så det är skitbra att jag förklarar, eller jag vet hur jag vet att det är. Men alltså, jag har aldrig gjort det, men sen så sa min Nelly det idag igen, och då så kom jag på att det är så. Men det här var min look after day. Jag ska jobba. Men hej då!